Ja, nu ska vi till Ljusdal och tävla. Det är andra deltävlingen i SM-serien nu, så det ska bli kul. Anlänt Färila Raceway. Det är andra rundan av Swedish Drift Championship. Och ja, jag satt upp på en skitbra. Imorgon är träning och kval. Det ska bli kul. Körkartträningen, det kändes väl helt okej ändå. Körde av en drivaxel på sista rundan, men som tur var så hade ju Johan Andersson och deras kamrater hade ju en drivaxel som vi fick låna, så det var jättebra. Så ska vi käka lite grann, sen är det mer träning, sen är det kvar. Träningen är över, har gått ganska bra ändå, så att nu är det kväll, vi hoppas det inte kommer någon regn och snart är det kvar. Hej och välkomna till den andra deltävlingen i STC, sponsrad av Motul här på Färda Raceway i Ljusdal. Vi ska alldeles snart köra igång med kvalet, vi kommer se riktigt tajt och fin körning här med alla förare som har fått riktigt mycket träningstid. Murarna är hårda, banan är tajt, det kommer bli riktigt spännande att se vem som kommer ta sig vidare till stegen. Come on.
Kvalet kört. Ja, första rundan gick väl inte riktigt som tänkt. Jag tog runt i stort sett hela banan och så sen så i slutet så ja, körde jag till det. Jag vet inte riktigt vad som hände. Men det vart en nollpoängare i alla fall. Lagom nervös inför andra kvalet så lyckas jag ändå få igenom. Då fick en 80 poäng. Så det kändes riktigt bra. Jag har slutat på en 10:e plats. Det var roligt. Sen var det topp 2 mot Erik Karikis. Och ja, vi får bara köra. Träningen slut innan toppet 2. Känns riktigt bra faktiskt. Vi har kört upp ett par set och det känns stabilt. Så att ja, nu är det dags för toppet 2. Ska möta Erik Karikis och ja, det ska bli riktigt bra. Ja, vi kommer köra igång här alldeles strax. Vi kommer släppa ut alla bilar så förarna får visa vem de är. Sen kommer vi köra igenom en 32-stege. Vi kommer alltså ta ner fältet till en topp 16 som vi kommer köra. Bara några timmar. Så alldeles snart kör vi igång! Det är sånt som händer i racing. Det är många kloka huvuden där nu som håller på att resa in och ska få ut bilen där. Ja, det är lite kanske framvagnsinställning kanske skulle behövas. Styrstag som är lite krökt där. Jag tror att det är, om det var 8 eller 12 styrstag som Herman Jansson har tagit med sig. Han vet att de går åt på tävling. Så nu kan det bli. Ta rör i. Bärs bara röret. Så att du tar i däcket. Nej, inte ännu. Nej. Ja, men då kan vi köra. Vi kan ta på honom nu. Topp 32 slut. Ja, det slutade ju sådär. Började första med lidrepan och ja, satt en skitbra repa. Det kändes jättebra och han hängde inte med så bra. Så att... ja, då var det tack för Chase och jag har ju tendens att gå på lite för hårt och det var precis vad jag gjorde. Så att när vi kom ner till första ytterzonen så sparkade jag till en gång som drivaxel av. Som driver mig rakt in i vägen sen. Skadorna är inte alls så farligt. Motorfästarna gick av, styrstag krokigt och ja, lite grann sånt där. Men inget alls större grejer så att det känns väldigt skönt. Men ja, det är bara att ta igen den nästa gång.
ska vi, ja, vi ska inte göra så mycket annat än att bara kika. Det är topp 16 som har börjat nu och vi ska bara sitta och ha det gött. Glöm inte att likea och subscriba och gilla allt som går. Det hjälper oss och det hjälper Joel och det hjälper, ja, alla. Jättebra.